Häggblixten och Marcus Hultman som får sina priser och kramar här i vinnarcirkeln. Grattis till er! Tack så mycket! Rejäl Östnads streter på bra i ledningen. Ja, han är stark och rejäl. Han har ju lite problem med aktionen emellanåt, men det är bra styrka och vilja i honom. Du drog på lite där i sista, eller? Ja, jag körde väl nästan snabbare första varvet. Jag förstod att det skulle bli svårt om Christian kom upp jämsides om mig. Så jag försökte hålla så bra tempo som möjligt så han skulle få jobba ordentligt för att komma fram. Och jag var inte helt säker på att vi var lugna, men vi gjorde det precis så det var tacksamt. Han stretade emot bra Brixton, så han vann i alla fall med lite grann. Ja, han kämpade så gott han kan. Grattis. Tack.